Bra. Bra, följ med upp nu Vendela! Bra spel tjejer! Hem då in! Vad är jackan då? Tack så mycket. Alltså Greta har den. För att vi skulle sitta. Bra Veronica! Här lite lika. Kör det! Kör! Kör tjejer! Vad bra. Lite lika! Bra, den har vi. Ta in den. Bra! Hem Louise! Ta det lugnt Michel. Den har vi hem hela vägen. Bra Isa! Det är bra. Bra, fart hela vägen. Få visa det tydligt Emmy. Jättebra Louise. Ja men strunta i det. Bra Veronica! Markerar vi? Kom. Markera Alice! Backa! Bra, skjuter vi hårt. Bra Josef! Ha den här Lolo. Bra Erika, ligg kvar där! Kom upp Jessica. Så! Bra, gå isär igen. Bra, visa igen Louise. Bra spel tjejer. Oj. Skjut. Det är vår. Ja. Bra, gå Mia. Ish. Gå jag om långt hela vägen. Bra. Bra, det är perfekt där. Så! Bra, den har vi. Men Josef, spring! Visa det Emmy. Bra Mia. Ja! Mia, det är jättebra gjort. Det här plåset är från 1912. Nu torkar jag, kommer lossna då. Här. Kom Mia! Bra! Kom igen Veronica, jobba lite mer! Kom med upp nu! Är det ditt förslag? Jag vill ha en back. Du följde. Bra Veronica! Bra Olivia! Härligt! Byter ni med Olivia och Anders? Okej, ja du byter med Nelly. Kom Alice, kom med den. Gå på Nelly. Ja, det är synd. Det är bra Alice. Bra Josef, du skriver på där.
Bra. Mia, kom! Ta den. Ska jag in? Ja, du ska in. Byt plats med Nelly, snabbt. Du tar inkastet. Backa in på den istället. Du sticker rätt sida. Backa Veronica. Backa. Bra. Gå dit. Den har vi inte. Gå dit, Louise! Bra, visa dig Vendela. Snacka! Bra. Bra. Mina, kom och byt! Egentligen inte, men gör det. Bra Mina, bra jobb. Bra, gå Emil, gå Nelly, gå Nelly. Får vi slå den där? Ja, den är underbar! Bra. Bra. Kom igen Veronica! Bra, gå om hela vägen. Gå därifrån då, Louise. Du måste bli bra. Bra. Finns i mitten, bra fart framåt, akta rygg. Där har vi. Bra, visa er tydligt. Bra. Akta rygg! Bra. Börja om Michel! Kom igen nu, kör järnet! Fortsätt Elin, fortsätt! Louise, du har ett jätteläge bara att ta fram den och skjuta där. Du kan inte stanna och sluta spela. Bra, möt bollen. Gå i hela... Bra, slå den i fickan här. Trygg! Bra Nelly, det är helt rätt. Den har vi. Bra jobbat. Nelly, jobba hem, jobba tillbaks. Jättebra! Olivia! Nelly, hem, Nelly! Bra spelat! Olivia! Bra, gå emellan nu, gå emellan om vi slår den. Ja, det är jättebra tänkt. Då har man den. Nu har vi. Erika, bra Erika! Bra, visa dig Nelly. Nelly, visa dig. Bra. Bäcka. Bra, svår bäck. Verkligen svår bäck. Slå den på marken, gå dit hårt. Bra, ta fram och gör den här. Visa dig Vendela. Bra tänk, Kajsa. Bra Erika! Bra, smart Erika! Hårt hemjobb Nelly, det är din gubbe här som springer. Bra, här är Nelly! Kom igen! Det är starkt Louise. Bra Lollo. Bra Elin att det är det du tycker. Rygg! Bra, visa dig Louise. Bra, fart framåt, fart! Bra, ta fram och skjut. Gå dit. Ja. Erika! Kajsa högerback. Malin, nu river du och sliter hela Kom tiden. där. Vad är det? Har du pingisläng? Bra Isa. Möt den, bra. Ropa Molly! Bra, här. Bra nu. Bra Alice! Härligt Alice! Doris kastar. Backa Elin, backa. Titta på bollen Elin! Bra Nelly, gör henne och skjut. Bra, visa Louise. Akta, kommer ut. Bra, Lisa. Ha det lugnt nu. Så stick Molly! Stick! Peta och stick! Bra. Visa dig Vendela S. Molly upp.
Händerna. Bra. Bra, visa. Gå ner och visa dig. Gå ner och visa dig. Gå ner och visa dig. Bra, slå den i fickan. Bra tänk. Bra. Bra, nu är det bara att ta ytan där. Finns bortre. Gå! Nej, det är inte emot och kör Malin. Det går inte att skjuta därifrån. Ta emot och försök att göra något. En smäll eller? Ja? Ja. Möt bollen där Kajsa vill ha! Bra, se till att du spelbar hela tiden Mia. Mina, vem byter du nu? Bra! Nu! Bra där! Håll i spåren! Eller, nej, sätt. Nu då. Bra Josse! Kom med Elin, kasta hemåt. Bra, den har vi. Ta det lugnt. Slå den i fickan. Bra gjort. Snyggt. Bra, den har vi. Visa den igen. Härligt Josse! In i mitten, Malin. Hem, Kajsa, full fart! Det är löpträning då. Det är några steg. Bra Chloe! Det är bra. Tryggt nu. Bra. Ös på. Aj. Bra Kajsa, bra försök. Hem Louise, hem Louise! Det är bra! Kom igen nu tjejer! Bra, fart. Håll bredden Nelly. Ropa på bollen Malin, ropa på bollen. Ta emot den. Men passa Elin! Snyggt. Bra, fart. Slå den i fickan på den. Ja. Bra. Ta fram den Nelly. Det är ingen som går på dig. Ja, det är genialt plats Nelly. Man behöver inte dunka in där. Rika och Elin byter. Du byter. Nu måste vi kämpa. Emmy och Vendela kom. Kör inte på topp. Mia ytter. In i mitten. Mitt. Står du här? Molly står... Nej men varför då? Då hade ingen i närheten. Nej. Nelly, du kör topp. Du sprang in i dag. Hade du bara tittat upp och spelat så hade du bara haft ingen i närheten och du hade spelat där. Så kör inte ner huvudet och bara upp. Eller hur? Om du har ont i knät, vi är dumt överansträngade. Okej? Bra Har du ont Olivia! eller inte? Ja. Det är inte veten nu. Ja, det är synd. Det är rätt jämnt, men så är det. Alla har ont hela tiden. Det är bara en vila läget. Du kommer ihåg det i 25 år. Avsluta karriären. Gå i
ifrån Michel, spelbar. Bra, bortre! Bra tänk. Bra. Upp med dig Michel. Kom igen Michel. Nej. Okej, kom då. Kolla för mycket på Champions League. Ah. Bra Mina! Snyggt Mina. Bra! Uff. Gå tillbaka. Nej, hela dagen på sig där. Det syns sig. Fall in Kajsa. Gå ifrån nu Veronica. Bra. Inga rygga Mia, din lilla fegis. Bra, gå dit. Ja, det är bra spelat. Kom igen nu tjejer. Bra, Bra. ta in den i mitten. Jobba hem Michel, du är mitt. Bra Ja, det är gjort. bra. Duktig tjej. Så ja. Bra. Det är rätt Erika. Möt bollen där Louise. Där är du igen, har vi. Spelbar igen Michel. Bra motor. Kasta Louise. Nej, Kajsa menar. Kasta Mina. Kajsa hem då. Ja. Spelbar Louise. Bra Josse. 2. Nu är det bra. Bra, den har vi. Ta fram och skjut. Bra, gå dit. Bra. Ja, grymt. Bra, den har vi. Stick. Aj. Mina, kom! Bra, hårt in. Bra Erika. Följ med. Hemjobb då Mia, de har bollen. Bra. Bra spel, det är synd. Bra. Det är synd, bra. Sluta nu. Stick. Bra. Michel, spelbar. Bra Chloe. Härligt. Ta det lugnt här. Får vi hoppa in? Vändela upp på topp, långt upp, hela vägen. Visa nu då. Oj, det får bli högerback Louise!